åka hem en minut om jag har tur. Jajamän. Är den stor den där rackaren? Nej, inte som det såg ut i morse. Nej, jag fattar inte varför det var då. Det var ju personbilar på räken som körde på den. Ja. Den här ska ju klara det. Ja, det tror jag. Jag tänkte säga det också. Det måste ju vara den som de menar. Höger 2 minus 60, krön till vänster 4. Höger 2 minus. Höger 2 minus 60, krön till vänster 4, 60. Tack. 30 kvar. Och den längsta sträckan på hela tävlingen. Det ska bli intressant, eller hur? Hoppas det. Mm. Tio kvar. Fem. Kör! Höger 2 minus 60. Krön till vänster 4. Höger 2, krön 40. Vänster 3, nyper till höger 4, minus lyft. Vänster 5, 60. Vänster 2, plus nyper, minus krön, lucka till höger 3, plus 100. Vänster 3, plus krön till höger 5, 180. Krön 120. Kom igen. Sen har vi krön 80. Höger 5 förbi vägskäl. 350. Det är så jävla rakt. Litet krön till höger 6. 200. Höger 3 till 150. Kommer efter här nere. Längre ner, längre ner. Här har vi höger 3. 150. Vänster 4 minus 40 till höger 5 minus 250. Vänster 4 minus till höger 5 minus 250. Vänster 2 minus till höger 4 120. Vänster 2 minus till höger 4 120. Höger 4 minus 150. Höger 2 minus, förlåt, halv lång till krön, vänster 6, och här borta kommer Robban Sten sen. Vänster 6 till höger 5, 120. Här är stenen. Bra. Höger 5, 120, vänster 5 till höger, höger 5, nyper till 3. Krön och nyper något 40 till vänster 2 plus. Här kommer borta kommer vänster 2 plus, krön till höger 2. Vänster 5, krön till höger 5, minus vänster 5 till vänster 5. Genom hårmån, vägbom, vänster upp. 2-0. Fan, det är någonstans. Höger 4 plus till höger 5, 250.
Litet krön 1.20. Höger 6 krön 1.50. Här då. Ja, höger 6. Tack. Höger 5 plus 300. Det är rakt här bakom. Då har vi krön 3.50. Vänster 4 minus längst här nere sen. Vänster 4 minus. Till vänster 4. Till vänster 5, 1.50. Till höger 5, förlåt, 100. Litet krön 100. Höger 5 plus 200. Till vänster 5, 200. Vänster 5, 200, kom igen. Till vänster 5, 150. Vänster 5. Till, här är nere krön 100, höger 1 i vägskäl här nere sen. Till vänster 5 minus halv lång 50. Höger 3 plus. Höger 3 plus, höger 6 krön 120. Höger 4 plus 80. Höger 4 plus, nyper något, 50. Vänster 4, 50. Höger 4, 60. Vänster 5, minus 50. Höger 4, minus 80. Höger 5, minus. Vänster 5, minus 80. Litet krön, höger 2, minus. Vägskäl 1, 50. Bra det då. Höger 3 minus krön till vänster 2 plus halv lång. Nyper något halv lång till smal till höger 4 plus. Höger 4 till krön 2.50. Vänster 6 litet krön 40. Vänster 3 plus till höger 4 plus. Lugn nu, vad är det här framme? Här är det vänster 3 plus. Till höger 4 plus. Sen är det vänster 1 i vägskäl, mellan stenar. Höger 5 minus 80, vänster 4 minus, upp till krön höger 5. Vänster 4 minus, upp till höger 5 krön. Höger 5 krön. Vänster 4 plus halv lång 60, höger 4 minus 1.20. Vänster 3 kommer sen. Öppen vänster 1, 40 vänster 3 minus höger 5 till öppen vänster 1 i vägskäl, radio. Öppen vänster 1. Höger 5 minus 50, höger 5 till höger 4 plus 50. Höger 5 till höger 4 till vänster 3 plus krön 40. Höger 3 plus 50, höger 4 plus. Till vänster 560, vänster 5 minus smalt, till höger 4 plus litet krön. Till vänster 3 minus, nyper något, höger 3 minus. Vänster 640, höger 5 krön, till vänster 2 plus. Vänster 2 plus. Höger 4 plus 50. Vänster 4, halvlång 40, öppen höger 1 runt lada. Vänster 6, 60, höger 3 plus. 80, vänster 2 plus, nyper något till höger 4 plus. Vänster 2 plus, nyper till höger 4 plus. Till vänster 2 plus, 1.50. Vänster 2 plus, kom igen. Höger 4 plus, nyper 50. Vänster 5 öppnar krön 100. Vänster 5 öppnar krön 100. Vänster 4 plus 1.50. Rätt snabbt. Vänster 5 60. Höger 4 halv lång. Till vänster 4 minus. Till höger 4 minus krön, vänster 4 plus. Till höger 5 minus krön, till vänster 6 krön. 80,
Krön 50 vänster 2 minus. Till höger 2 nyper. Höger 2 nyper till höger 2 minus i vägskäl, vänster 2 förbi lada. Höger 3 plus 100, krön omgående vänster 2. Krön omgående vänster 2 till höger 5 minus. Han nyper till igen. Höger 5 minus 100. Höger 6 50, höger 4 plus 40. Höger 4 plus, vänster 3 plus. Höger 5 plus, höger 5 till vänster 4. Till 3 plus, höger 3 omgående, vänster 3 plus. Höger 4 plus, krön till höger 2 plus. Till vänster 2 plus, till vänster 2. Höger 2 till vänster 2. Höger 5 till vänster 4 plus. Höger 5 är minus 5 till vänster 3, till höger 4 minus, vänster 3, höger 4 minus, vänster 6 till höger 5 till vänster 3. Höger 5 till vänster 5 förbi lada 200. Dubbelvarning höger 4 till vänster 2 smalt 40. Och sen efter det blir det vänster 1. Vänster 2. Smalt, vänster 1 i vägskäl. Vänster 1 i vägskäl. Höger 5, kings 150. Ja, det då. Vänster 3, krön, smalt till höger 4 plus, nyper något.